Åkesson, det får du fan, det är skördebordet. Sitter och sär till dig att jag inte ser så kommer du i 240. Hur fan är sälja den skit? Vi behåller det. Nej, jag tror inte man kan sälja det. Det är bra. Vad ska du? Ska ha då? Röven. Det som du inte ville skulle hända, hände. Danny står och tittar på dig. Sluta, jag blir blyg. Ja, nu skulle man haft en vanlig gaffel till den som man kunde spetsat. Ja. Oh, men Danny, hämta trucken. Ja, men den orkar inte dem, tyvärr. Kör du in med trucken och spissa han, och sen kan han lyfta dig med balan. Lyfta hela trucken. Ja. Då ska vi sända himla. Ja, kom så. Ja, men varför? Jag har gjort det 8 gånger innan. Varför skulle det inte funka nu? Nej, för att du har publik. Jag sitter och rattar. Kan du vissla så jag kanske kan... Jag sätter in foten här så kan du... Sätt in! Måla jävel! Ja då! Sålhettan under till. Det är alltså han får under den. Vinklöpan. Ja, jag ska bara lite provisoriskt lägga på lite spännband här. Nej, spännband väl? Eller du satte på en ny? Oh. Oh. Tippa ner han! Ja, det går. Jaha, så är det nog... Nej. Den är nu bara max. Jajamensan! Det gick, spänn fast igen. Perfekt, spänn fast. Akta dig för jävelen! Tim! Plasta i han där. Jag skulle spänna fast den, men det blev att jag skar upp den istället när jag skulle fästa spännbandet. Det var är i samma knapp. Jag blev så rädd så jag stod så bara... Precis som det var en visping där kom. Det kommer att wobbla snart för fan. Så en death rattle i framvagnen på Pickison. Det är sjukt lastat på den jävla pickuppen alltså, helvete. Ja, hur många balar blir där? 5 där bak, alltså de väger ändå 12 styck. Ja. Och så 3 på flaket. Ja, det är 8 stycken här då. Vi kan bara leasa en ju. Shit! Åkesson! Du får ju blinka ju, din dumme jävel. Åkesson är inne alltså. Dannys favorittruck. Ja men gott! Den köpte vi nu eller? Ja men gott! Han ska köra och ta den grejen där nu ju. Han kommer bara... Så fan inte, du flyter på den jävla bilen. Akta mig nu! Kommer med den pickuppen, den klarar av att köra 8 balar till, men nu har du den så nu vet man inte hur länge den håller. Du, jag kommer att kunna köra 15. Rulla, en bal rullar. Theo, du stannar den med din kropp. Åkesson! Med din huda. Åkesson, det rullar en bal ner mot... Jag springer. Du får stoppa här med traktorn. Ja, det går inte. Så roligt det såg ut! Jagar rullande balen! Ja, vad fan är det Bone som har fältet här i back? Kastar in sig som en jävla dörrstopp! Var är den? Var på här så... Ja. Den ska ligga där. Den ska vara där, ja. Det är bara för att jag ska kunna ta den från andra hållet sen. Nej, vi skiter i de balarna. Nej, vi får ha dem också till. Men vet du vilket jävla helvete det är att försöka få upp dem på det helvete släpet? Lägg på spännbanden så jag inte välter något annat. Är den mål? Åh, gott! Nej, gott! Den vältran äger vi också. Ja, så också. Men vad är det? Jag behöver denna balen. Flytta dig! Du är alltid i vägen. Lyft väck honom, Theo. Ja, men Theo! Han vill bara vara nära dig. Han gillar att vara nära dig. Ta upp den på släpet till Theo. Kör vi bort den till djurhandlaren. Flytta dig igen, du snälla. Jag hämtar bussen. Du är nära. Fortsätt. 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 Där, kom. Så en jävla orm alltså. Ja du. Fy fan, det ser ut som tåget där som går på Dinoland. Dino.
Nuland. Kanske. Jo. Vad fan i helvete? Vadå? Vilken jävla idiot. Vad fan kan han... Alltså det kommer... Det kommer en svart skåpbil och bara trängde mig av vägen och snurrar runt. Vad är det du håller på? Det är en jävel efter honom. Skämtar du har kört på min polare! Och så bränner jag rätt in i en... Han är svarta. Han är svarta i skåpbilen och kommer förbi er nu. Stoppa honom. Usch, jävel idiot. Du kan skrolla ut alltså. Ja, nej, inte när du sitter i. Jag sitter i första person. Jag måste vara Åkesson! Åkesson, det får du fan. Det är skördebordet. Sitter och ser till dig att jag inte ser så kommer du i 240. Jag kollade bara det slitsade. Mina frambromsar är ju rätt så jävla stil. Man aktar sig för Åkesson här. Men jag har borrade skivor fram 350 mm. Så de kostar inte mer 900 kronor. Äck! Åh! Åh! Det välter släpet! Aj, aj. Teo kör som en jävla dåre alltså. Ja. Ja, men jag vill se om jag kan tumma i Danny här. Och sen kan du få en rest. Jag får se om det går. Åh jävlar, vilken human centipede det blir då. Ja, det går. Han tummar rätt i mig. Nej. Alltså kolla, så skurtar jag i Teo. Ja, det var slut där med det. Det är så kallad swapping när jag håller på med. Ja. Du, det är så covid sprids. Sluta med det. Kommer man så här och så bara tar det i här och så bara... Åh, oh, får jag äga! Åh, han tappar morot! 2,5 miljoner åt skog! Det kunde sluta till att vi ska inte hålla på och dumma oss där. Jag ställer mig här bakom hjulet och pissar lite så länge. Man syns inte på vägen när man ställer sig bakom det hjulet. Nej, det gör man inte. Fan, hur kör man bara samlar upp alla... Alla balarna. Alla balarna i Bullerbyn. Alla balarna i Bullerbyn. Ska säga här. Ew! Plasta! Yay! Jag plastar den! Silauch! Silauch! Hej! Du vet man att det är dollar. Baula! Silauch! Nu kommer den! Han vill göra igen! Hej! Han vill göra igen! Baula! Åh, nu ska det plastas! Plasta! Wow! Plasta! Jag måste få rätt på den här. Gamla gräs! Har gjort samma... tusentals år här. Oh, är du jävla? Är du ett klok i huvudet? Jävla gubbjävel. Var det grannkärringens före detta? Ja, det tror jag fan inte det var. Fy fan, Ragnar, den jävla gubbajävel. Ställer han på bromsen, svänger han in där ändå. Den, hur låter Roy Nader när han ska hitta någonting, alltså den bästa självbeskärden i hela Malmö? Nu, det har blivit dags nu alltså. Vi ska leta reda på den bästa självbeskäran i hela Sverige. Alltså. Idag har vi tagit oss till... Hela vägen till Täby. Frontst. Idag har jag tagit mig till Nackastrand för att jag har fått höra att här finns det riktigt bra burgare. Spot on alltså. Tydligen. Serveras riktigt bra. Chivatis och serveras av en äkta jugge. Just det, det är sådana grejer också. Alla... Liksom man kan bara... Man bara kastar ur sina nationaliteter. Idag ska jag laga tacos med en äkta mexikan.
alone now.